ner dem. Ah! Han har stjärnet där! Om vi orkar kör länge, så får vi ju kör. Kom igen, kattar, kom igen. Kom igen, kattar, kom igen. Han har stjärnet där! Han har gett han här, om han ska. Här kommer polja! Ja, men tonen är så sänkt. Du sa att han kom, hämtar vi igen. Hold on!